Dystra beskedet till Lotta Engberg. Nu svarar kanalen, vi får utvärdera. Pernilla Wahlgren har gjort stor succé i Allsång på Skansen. Premiäravsnittet av Allsång på Skansen ökade med tittare jämfört med 2022 och har legat på TV-toppen i 3 veckor i rad. Men dessvärre minskade tittarsiffrorna för premiären av Lotta på Liseberg. Pernilla Wahlgren har gjort ett fantastiskt jobb som allsångsledare. Varje måndag styr hon upp till sång på Solliden. Hennes premiär i Allsången var en succé bland tittarna och siffrorna likaså. Enligt siffror från sajten MMS som mäter tittandet på program, klipp och reklam på TV och online-video, bänkade sig 1 434 000 tittare framför TV-apparaterna för att se Pernilla Wahlgren leda programmet. Något som är klart bättre än förra årets säsongsstart, som sågs av 1 243 000 tittare. Pernilla Wahlgrens glädje efter ökade tittarsiffrorna i Allsång på Skansen, vi är så glada. Pernilla Wahlgren har även uttryckt sin glädje över tittarsiffrorna, programmet toppade TV-toppen nyligen för 3:e veckan i rad. Vi är så glada att vi för 3:e veckan i rad toppar TV-toppen med Allsång på Skansen. Förra veckan hade vi dessutom över 17 800 glada i publiken, rekord sedan 2016. SVT har även uttryckt sin glädje över de höga tittarsiffrorna. Vi är glada att så många väljer att titta på Allsång på Skansen varje tisdag med Pernilla. Gällande ökningen av tittarsiffror är det något som vi får utvärdera efter säsongen. Tittarnas vändning, dystra beskedet för Lotta på Liseberg. Ett program som har varit populärt bland tittarna är Lotta på Liseberg. Programmet hade premiär samma vecka som Allsång på Skansen men har dessvärre sämre siffror än förra året. Säsongspremiären tappade tittare jämfört med förra årets premiär. Totalt såg 773 000 tittare säsongspremiären i år, vilket kan jämföras med 888 000 tittare för säsongspremiären 2022. Det andra avsnittet av Lotta på Liseberg lockade 699 000 tittare. Ratingen i målgruppen 15-64 år hamnade på 3,9% och tittartidsandelen uppgick till 30%. Hänt har sökt TV4 om en kommentar.